Invändigt nummer 1, Stonefield Flyer. Utvändigt finns 5 Govinda. 5 Govinda ser stark ut. Per-Anders Gråberg har nu börjat att rida på 5 Govinda som rycker. ett Stonefield Flyer inget svar. 3 IKC Dragonheart bakifrån. Då. Kan inte närma sig nämnvärt mot 5 Govinda som har ett klart grepp före nummer 1, Stonefield Flyer. 3 IKC Dragonheart, 4 Mikado.

Nummer två, Purple Heart, har gått bra de sista 300 meterna. Har skaffat greppet. Tre Lyrikil. Tomt i tanken. Ingen station i närheten. Nummer åtta, Mr. Norty försöker komma tillbaka invändigt. Utvändigt så kommer nu nummer 11, Racing Marlin. Ett Spirit River återkommer också bra. elva Racing Marlin går starkt. två Purple Heart invändigt i lila. Utvändigt så kommer nummer 11, Racing Marlin Elva Racing Marlin sticker dit nosen. Men det var hårt i mål. Fyra White i avslutade strålande. i rött och vitt, Nummer åtta, Red Hot Chili. Sjua fall leder, åtta, Red Hot Chili, kommer upp utvändigt har skaffat greppet på sjua fall. Fem, Great Soprano, går fortfarande starkt nerifrån. Men det är en bra bit upp nu till nummer åtta, Red Hot Chili som ser ut att vara på väg mot en Victoria. Den tredje raka för nummer åtta, Red Hot Chili, Leonid Chavez. Åtta, sju, fem. Min glory som aldrig ger upp, och allra längst in så dyker nummer 9 Tom Hidd. Även åtta Daybreak Lady går invändigt ett morser ut och har det svårt att växla tempo. Det gäller övriga också. Det är nummer 12, Mukita som har greppet. 12 Mukita utmanas av invändiga nummer 9, Tom Hid. Försöker gör också nummer åtta Daybreak Lady som går utvändigt om 12. Mukita som börjar att ta emot. 8 Daybreak Lady. Stört dyker utvändigt om 12. Åtta Daybreak Lady. Andres Polanco, 8, 12, 9. Trean i loppet, men etta är Fem Heart of Blaze, som har kommit en bra bit in på upploppet i en ganska så klar ledning. Sju Marta avslutar mycket bra ute i spåren. Sju Marta Corus upp på andra, på tredje just nu fyra, alltså With the Princess med Fem Heart of Blaze. Bara försvinner ifrån dem Rebecka Collin, 5 Heart of Blaze före 7 Marta Kors, 6 Piketty avslutar bra mellan hästar och 7 Marta Kors kan inte hålla komplatsen. 5 Heart of Blaze vinner och 4 Zoe the Princess återkommer. Kökel långt bak gör 3 stig i Stada som åkte ut några spår där in på upploppet. Vi har 300 kvar till mål. Invändigt då finns två Basie. Sex Catch the Dream har gjort det bra utvändigt. Utmanar hela vägen in mot mål. Ett goatona finns som trea. Börjar väl få upp lite fart nu, men fortfarande två Basie med Per-Anders Gråberg i ledningen för sex Catch the Dream. Ett goatona. Två Basie vinner debuten. Två, sex, ett. Ett Yamato finns invändigt. Sju Goberthier i andra spår. Långt ut i spåren, då, sex Gecko. Sex Gecko har ett litet grepp fortfarande men ett Yamato börjar att hämta in terrängen igen. Och ett Yamato kontrar invändigt för Melissa Juneskans. Ett Yamato före sex Gecko. Sju Goberthier mellanhästar nu, fyra All In och Nothing. Ett Yamato greppet före sex Gecko. Ett Yamato, sex Gecko. Ett Yamato, Melissa Juneskans. Före tre Lockey, fyra Time for Action, fem Hurricane Sandy och sex Schmetterling. Den stora favoriten leder fortfarande och drygar nu ut mot försprånget mot fyra Time for Action, som nu är två. 150 kvar till mål för ett lymn i en ganska så komfortabel ledning. För en comebackande fyra, Time for Action, som avslutar bra till andra platsen. men ett, L'Hume vinner. Mour, Han är det Pibol i ledningen. Tre Mahani de Pibol leder för uh, nummer 6, uh, al som nu går i närkamp. Utvändigt om den, ett El Pribo som såg farlig ut ett tag men där mattas betänkligt. Det ser ut att stå mellan invändiga tre Mahani de Pibol och utvändiga 6, almurjan Tre man i Depibol ger inte upp utan en fight Leder nu med en längd mot sex Almurjan som aldrig lyckades koppla greppet. Det är Tremani som avslutar kvällen. Eftermiddagen 3–6.